Men den här visar inte exakt svar. Den skriver bara i bråkform. Har du... Men du kan inte stänga av ljudet, eller? Alltså, förlåt. Ja, vad sa du? Men har du en bättre räknare? För att den här säger inte exakta decimal. Vad är det? Jag är så sjukt kissnödig. Men jag orkar verkligen inte gå på toa. Tack för informationen. Men det är ju bara att gå. Det är jobbigare att sitta kvar här och kissna dig. Nej. Men vadå, skulle jag ta 21 minus 70? Nej, dela på 70. Alltså, har ni hört att Ella och Leon har gjort slut förresten? Mm, jag hörde det. Nej, det har jag inte hört. Alltså, han är ju rätt snygg. Så fin. Ja, det är han väl. Eller alltså... Vi har ju gått i samma klass, jag gick i typ ettan, ja. Så att jag ser ju liksom inte riktigt det. Alltså, för mig är han liksom bara Leon. Bara Leon. Shit, jag måste se träningen. Stannar du? Om det är lugnt. Ja, absolut. Okej. Okej, men då ses vi imorgon då. Puss, puss. Vi ses. Mm. 4 upphöjt 2 är lika 16. Men vad är då basen och exponenten? Men du? Ja. Alltså, vad var det egentligen som hände med ditt ex? Nej, va? Det var ingenting. Men jo, jag märkte ju att det var någonting. Plus jag orkar fan inte plugga matte mer. Alltså, jag hatar matte. Kom igen, säg nu då. Alltså, grejen är att jag har liksom aldrig berättat det för någon. Men, alltså jag kommer inte säga till någon, jag lovar. Ja, men, okej. Okay. Så här. Jag var ju liksom oskuld när jag och Frans blev tillsammans. Mm. Och alltså han var ju liksom äldre och mer erfaren och liksom, ja men så. Så vi hade sex väldigt liksom tidigt. Mm. Men han ville väldigt tidigt göra massa nya saker. Okej. Mm, alltså lite grövre saker. Men hur då, typ som vad då? Eller alltså du behöver verkligen inte berätta om du inte vill. Ja men typ ja men strypsex och sånt. Och alltså jag sa ju nej till en början och så, men han var liksom så tjatig och på så att jag till slut liksom gick med på det. Mm. Fast jag typ inte tyckte att det var nice alls. Fy, vad jobb. Och alltså, jag märker ju hur det har påverkat mig. För att, alltså Gustav är ju så fin och så, men jag tycker typ att det är jobbigt när han är, ja men, på. Mm. Jag fattar. Men, alltså Gustav, han verkar ju så himla, himla fin. Du kanske borde berätta. Mm. Inte nu. Alltså, jag vill inte att folk ska veta. Mm. Okej. Men, du måste ju verkligen gå på tå.